möjligt. För 3 år sedan kom den dåvarande regeringen med ett sparmål på 300 miljoner euro. Nu skulle kommuner skära ner den tunga institutionsvården och satsa på hemvården. Och kommunerna har stängt åldringshem och skurit ner på långvårdsplatserna och satsat på serviceboende. Det visar statistik från Institutet för hälsa och välfärd. Men vi ser också att kommunerna inte nämnvärt har byggt ut hemvården. Om det har sparat pengar är en fråga vi ska återkomma till. Samtidigt har åldringarnas antal ökat och behovet av hemvård har också ökat. För de som jobbar i hemvården betyder det bråda dagar. Linda Navago är närvårdare i hemvården på Trumsö i Helsingfors. Verenpaine 170-99. Ja, men hur ser din tidtabell ut annars då med de här klienterna? Det är så varierande. Att det beror på hur många vi är på kontoret eller hur många vi är som arbetar. Att om någon är sjuk så sprider sig vår lista till ganska stor. Och då blir tiden kortare? Och då blir tiden kortare, ja. Hur mår dina åldringar? Det är så varierande att det är ju som man tänker på att medelåldern är ungefär då 93 år. Så det varierar att de mår bra enligt sin ålder. Men det är ett par stycken som skulle behöva mera vård. Men det är just sådana som de skulle behöva för att det är ett avlägshem eller någonting sånt. Kommuner och inom kommuner. Kommunerna får sköta hemvården som de vill och det märks i kvalitet och i kostnader. Det visade vår enkät ute i kommunerna. Det blir därför svårt att jämföra kommunernas hemvård. Men ett är klart, hemvården är inte så billig vårdform som man har trott. Det vet kommunförbundet. Nu är det sett att kotihoitoon aina edullisempaa kuin palveluasuminen, niin se on kyllä osoitettu vääräksi. Oikeastaan itsestään selvästikin voitaisiin ajatella, että kun kotia voidaan tuottaa oikeastaan kuinka raskaita palveluja hyvänsä, niin se on selvää, että jossain vaiheessa tulee raja vastaan, että kotihoito tuleekin kalliimmaksi kuin esimerkiksi ympärivuorokautinen hoitaja. Itämefors stadens planeringschef Jarkko Lumio räknat på flera kostnader inom hemvården och hanfan. Tietysti ensimmäinen johtopäätös on se, että kotihoito ei ole kauhean kustannustehokas hoitomuoto silloin, kun hoidon tarve on suuri. Se oli ehkä se ensimmäinen. Ja sitten tietysti toinen tämmöinen huomiota herättänyt tulos oli se, että kotihoidon kustannukset aika suuri osa kuitenkin muodostuu lyhytaikaisesta sairaalahoidosta. Eli nämä asiakkaat on paljon sairaalassa. Sjukhusbehovet för klienterna som bor hemma ökar. Men det är bara de största städerna som har räknat med de kostnaderna. Av de 25 kommuner som svarade på vår enkät var det bara 2 kommuner som kunde redogöra för sjukhuskostnaderna. Vasa stad kunde inte heller uppge de här kostnaderna, men man har vidtagit åtgärder. Vi har sparat väldigt mycket pengar i Vasa efter att vi gick in för att få den här distansläkarsystemet. Först inom den här effektiverat serviceboende, men nu också inom hemvården. Och där har vi sparat väldigt mycket pengar. Och då vill jag säga att det kan tyckas lite krasst att jag börjar med att vi sparar mycket pengar. Men det är en sak som vi tyvärr mäter allting på. Men det andra är det att vi har sparat väldigt mycket mänskligt lidande. Kommunen räknar inte heller på alla ambulansutryckningar när åldringar måste få sjukhusvård.
och utryckningarna till åldringar hemma har ökat märkbart. I våras besökte vi Karis brandstation och akutvårdare Niklas Jansson tog emot. Hur ofta är det så att ni hamnar hem till någon åldring? Det är rätt ofta. Största patientgruppen är ju äldre människor faktiskt hos oss. Så det är nog då varje skift, minst en gång, ofta flera gånger. Tycker du att det har ökat eller kan du säga oss någonting om utvecklingen? Jag tycker nog det har varit ganska samma en längre tid faktiskt. Ja, när du kommer upp i en åldring så här, vad är det liksom oftast gäller då? Oftast har de ramlat på ett sätt eller annat med rollatorn eller från sängen. Och ibland så klarar vi oss med att lyfta upp och kolla att allt är okej. Men ibland så har de skadat sig, ofta har de slagit huvudet. Och då bör de nog kollas upp på sjukhus. Eventuellt kan de bli hemma efter noggrann undersökning. Men då måste man vara hemma för att kunna följa med att inte bli sämre. Linda fortsätter sin morgonrond på Drumsö. Ju fler hembesök det blir per dag till en och samma klient, desto dyrare blir hemvården för kommunen. Det är fint väder. Det är underbart väder. Palveluasumiseen tai tehostettuun palveluasumiseen verrattuna, niin kotihoito alkaa olla kalliimpi jo sen jälkeen, kun päivittäisiä hoitokäyntejä on enemmän kuin yksi. Eli yhden hoitokäynnin kohdalla alkaa olla se raja, jolloin se vielä kannattaa. Se on aika vähän. Se on aika vähän ja tosiaan pelkkä hoitokäyntihän ei tässä nyt tietenkään kustannuksia tueta, vaan että niistä sairaalajaksoista tulee lähes yhtä paljon kustannuksia hoitopäivää kohti. Så i Tammerfors, men igen, hemvården är olika uppbyggd i våra kommuner. Så ett medeltal för när hemvården i våra kommuner blir dyrare än serviceboende kan vara. Itse pidän nyrkkisääntönä semmoista neljän käynnin rajavuorokaudessa. Eli jos asiakkaalla on enempi kuin 4 kertaa vuorokauden aikana, niin tämmöiset asiakkaat melkein kannattaisi katsoa ja niin kuin erikseen ja yksitellen läpi, että onko asiakas tarkoituksenmukaisessa hoitopaikassa. Että kaikille kustannukset, niin joillekin heistä niin hoitaminen palveluosuudessa voisi olla halvempi vaihtoehto. Tokikaan päätökset ei aina, tai ei hinta ole ainut kriteeri siinä, että kuinka asiakkaita kannattaa hoitaa. Vaan mitä muuta pitäisi ottaa huomioon? No erityisesti asiakkaan tuo ihan keskeisen asian myöskin hoidon laatu, että kuinka hyvin asiakkaan hoito pystytään turvaamaan näissä eri vaihtoehtoisissa palvelumuodoissa. I vår enkät framkom det att flera kommuner har åldringar som får flera besök i dygnet. I Tammerfors har inbesparingarna i stängda åldringshem och färre långvårdsplatser ätit upp av satsningar på hemvården och ökad sjukhusvård för de som bor hemma. Men har då regeringens målsättning att spara 300 miljoner euro uppfyllts? Jos sitten näitä varsinkin laitospaikkoja tai sairaalapaikkoja, jos niitä korvataan kotihoidolla niiden asiakkaiden osalta, jotka tarvitsee paljon hoitoa, niin ne ei välttämättä sitä säästöä ei synnykään. Eli nämä tavoitteet on liian positiivinen vai? Niin, jos tehdään väärien asiakkaiden osalta vääriä ratkaisuja, niin välttämättä näin ei tämmöistä tavoitetta ei saavuteta. Tavoite on kyllä pahassa vastatuulessa, että esimerkiksi kotihoidon määrät ovat pysyneet aika lailla paikalleen vuonna 2014. Ja isoja muutoksia ei ole tässä asiassa kyllä tapahtunut, joten myöskin nämä säästöt ovat jääneet kyllä pääosin toteutumatta, näin rohkenen sanoa. På social- och hälsovårdsministeriet tar kanslichef Päivi Sillanauke emot. Här tror man inte riktigt på att målsättningen inte skulle uppfyllas. För nu är man på väg mot rätt håll. Institutionsvården skärs ner. Och så var sparmålet avsett att få ner trycket på allt högre kostnader.
Ja onko se toteutunut, niin oikeastaan me emme vielä tiedä sitä, koska tänä vuonna tehdään nyt siitä sitten, tai oikeastaan ensi vuoden aikana tehdään siitä sitten Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella arviointitutkimus. Ja sen jälkeen tiedetään, että onko se 2017 saavutettu se tulos, mikä siihen mennessä oli tarkoitus saavuttaa. No nyt on tullut esiin, että kotihoitoa ei aina ole niin halvempaa tai edullisempaa kuin esimerkiksi tehostettu palveluasuntoa. Tässäkin liikaa vertaillaan niitä nykyisiä toimintakäytäntöjä. Ja varmasti voi olla näin, että yksittäisten ihmisten kohdalla se onkin näin. Mutta jos se koko rakenne kääntyy kohti sitä, että satsataan siihen toimintakykyyn, kuntoutukseen, kotona asumiseen, niin se rakenne on kokonaisuudessaan taloudellisempi. Ja se niin kuin sietää sisällänsä myös näitä vähän kalliimpia kotihoidonkin kokonaisuuksia.